nu får du förklara nackdelarna med att, vad heter det, slipa i tights. Ja, det syns inte alla. Nej. Det är inte alls varför. Oj, stopp! Nu. Vi ska ta bort den här och sätta bladar. Exakt. Alltså, vi tar bort, kapar bort den här. Men lämna kvar den. Ja, den här grejen som håller i den här liksom. Ja. Men själva plåten ska bort. Ja, men vill du ta bort den här övre kanten också? Ja. Du ska bara kapa ur den här härifrån hela vägen. Jajamän. Alltså. Yes. Ja. För då, och sen liksom, vi tar väl bort skärmarna också tänker jag. De är också rostiga. Ska vi ha skärmar? Ska vi ha skärmar så kör vi gummiskärmar, I guess. Ja. All rost så vi kan pensla en shiny as fuck. Shiny as fuck. Den här då, vi ska ju spara den här främre också. Ja. Med de här. Ja. Gångjärnen ska vi ha kvar. Ja. Ja, men så här är det. Den är byggd. Det här är ju en del av lastbär, den som bär lasten. Jag tänker att vi kapar bort det i alla fall. Kör vinkeljärn här. Och så blir det liksom. Det blir skitsnyggt med så här tre brädor på sidorna som står på högkant. Ja. Jag tycker det blir skitsnyggt. Men då måste vinkeljärnet ersätta styrkan som den här har haft förut då. Ja, okej. Ja, så här, Erika ska jobba med vagnen idag. För jag sa att så du får lite skit i naglarna, typ så här. Hon bara, okej, okay, så hon som jobbar som smed hela dagarna ska ha skit i naglarna. Och jag som sitter på kontor och har varit föräldraledig ett halvår ska... Ja. Det var jag, den blicken var jag... Hon, ja. Varsågod, åk med. Hej då. Skitnice, för tydligen så hade vi en massa vinkeljärn låg. De här var visserligen målade, men de fanns här. Det är not expected. Ja, jag borde ju kunna ha listat ut att det här skulle hända. Men jag reflekterar inte så mycket över att jag skulle köra vinkelsy. Det är inte ens hålet i en taxi. Alltså, vad hände? Vi fick typ 1,5 decimeter snö över en natt. Men det är fortfarande jättemycket vår och typ så här 15 plus grader ute. Ja, som ni såg så är det Erika som började på den här filmen. Jag kommer fortsätta lite grann nu, så kommer nog Erika fortsätta igen. Men vi har haft, jag har fått vabba lite grann. Min föräldraledighet har precis tagit slut. Jag har jobbat en dag och sen har jag var tvungen att vabba igen. Men nu ska vi se. Åh, det här funkar ju skitbra. Batteriet verkar vara på väg att dö i den kameran. Jag bryr mig inte om den nu. Nu ska jag försöka få jobbat lite grann. Ja, jag fick göra lite speciallösning här i hörnen här för att jag vill att det ska gå att svetsa här i den här skarven. Här emellan de två. Så vi kapar lite grann där. Men det kommer bli fint. Mm, så nu nästa steg nu, det är att börja slipa bort färgen. I och med att den här är lackad, ett lackat vinkel igen. Slipa bort färgen på det.
så vi kan punkta fast det. Jag vet inte vilket svets ska ta en, om det blir pinne, fluss, mig eller om det blir tigg. Helst tiggen, men den är svårare att ta ut för det är många fler delar. Det är liksom, så länge man ger den rätt förutsättningar, tillräckligt rent och att man liksom håller kabeln tillräckligt rakt och så här, eller slangpaketet tillräckligt rakt så att det inte liksom, man måste, ja, det är dålig kvalitet på det, så jag antar att det är liksom nice att den har raka led att jobba med. Då födar den mycket bättre, alltså, då löper den mycket bättre. Okej, den här tycker jag blir ganska bra, för att inte beskugga. Nu ser jag att jag har liksom jobbat med, jag har värmt det nedre materialet, alltså själva släpvagnen, och sen gått upp med käglan och hämtat material och smält ihop det liksom. Så jag har flätat ihop det där ganska bra, tror jag. Jag tycker det blir ganska tjusigt. Skulle man ta en stålborste och rotera bort, slipa lite grann på det, så skulle det kanske... Ja, då vet vi det. Att vi kan inte starta en... Vi kan inte se den här YouTube-kanalen som någon slags lär dig svetsa-kanal. Bra.